Hej på er, hej på er. Ja, jag hoppas det är bra med er. Själv är det reducerad vårbruksfeeling. Alla börjar och plöjt lite granna i alla fall. Som du ser. Det är ju den här kanten då bakom lagorn. Annars har jag inte gjort så jättemycket. La till någon lite mer plöjning på trädgårdslandet. Uppdateringar mer. All gödning på säden är ute. Det är ju söndag då. Lördag kväll, alltså igår. Spreja klart det. Det har varit en följetong i sig, kan jag säga. Men det är så gamla grejer går sönder. Sen har vi vältrat höstbeten. Inte allt, för allt behövde inte vältras. Men jag fick se igår när jag satt och spred sista biten längs upp på Kinnekulle där på 16 hektaren. Att där hade jag missat lite, så där måste jag gå in och vältra. Men det har ju ingen större betydelse att jag råkar sprida gödning och sen vältrat. Men jag har inte ingen effekt på det. Annars, ja, vårbruket allmänt, det verkar vara lite segt. Får jag lov att säga, det är kallt. Och det ska komma snöblandat imorgon. Och det är bra för våran del när vi har sprätt gödningen. Har vi sått någonting? Nej, det har vi inte gjort. Jag har beslutat att det är ingen idé att så, det är för kallt. Sen kan vi ju diskutera det, men helt konkret är det väl så att jag känner ingen idé att skicka ut dyr utsäde och sen så ligger det och ruttnar i backen när det är för kallt och för surt. Och det såg väl inte ut som att det skulle bli någon jättebra förändring här på närmstat heller, så att ja, jag vet inte vad som händer. Då faller jag på att fiska upp en halmbal som är plastad. Jag kan plöja klart här. Det var väl kanske en liten miss i planeringen att jag skulle börja plöja här egentligen. Genom att jag drar ut med såingen. Det är ju en risk för att jag drar rätt lite väl tört kanske, men ja. Det är som det är. Det är också, sen är det ju så att vi lär ju dra igång och så oavsett vad snart. Vi har ju det problemet med försommartorka på den här ön. Men det är många gissel och funderingar på. Någon gödning på någon vall, ja. Jag körde väl någon liten skvätt med gödning på någon vall igår för att ta med spridaren. Annars har vi inte kört på någon gödning på någon vall överhuvudtaget. Men där ska ju ha sin beskärda del med flyt då. Men ja, när det är så kallt som det är så växer det liksom ingenting, och då är det onödigt att spriet, för att det gör ingen effekt. Det blir liksom inget bättre än att det står och stampar. Då känns det som att det är onödigt att skicka på kväven i onödan. Kväven blir dyr, även när det är animalisk gödning. Alltså vanlig dynga. Ja. Sen har det väl varit lite småtokerier med lite haverier och lite möjligt sånt där. Hej, kom och hjälp mig, saker som har hänt. Så det har väl inte hänt så jättemycket mer. Mumu! Det hör man. Ja, ni ser att det är lite grönt och lite våraktigt, men det är kallt. Eller ja, just nu är det rätt gött. Men det har regnat oss nu och krånglat om varannat. Vi ska in till kvarnen. Jag ska ta och dra igång
och kvarna lite. Och det som var, inte var plöjt på det sist när vi var och hämtade halmbalen, det är plöjt. Och så har jag börjat plöja där nere i. Ska bli lite grönfoders. Grönfoder där. Men vi behöver mala lite. Vi behöver mala lite. Det här är sånt där mal som jag skopar upp bakifrån. Men vi behöver mala lite foder. Inte för att det är akut i silon, men vi behöver det. Så här kommer jag att börja dundra och väsa sig ganska duktigt här. När jag drog om fläkten. Därför kör jag på hörselskydden då. Så, nu är fläkten igång. Och nu kör vi igång den här. Och det här är ju en nystart. Så det är tvåstegsraket. Så. Och sen kör vi upp luckan. Då får vi titta på hur det kvarna ser ut. Om det är okej. Det här ser ju ganska bra ut. Möjligtvis att vi kan dra upp kvarnsidorna lite. Det här ser ju faktiskt riktigt bra ut. Och det ni ser här, det är ju alltså krossad havre. Så egentligen skulle ni kunna göra havregrynsgröt av det här. Utan några större bekymmer. Dra ihop en lite till. Vi går upp och titta hur det ser ut i spannmål. Trappen här uppe. Ja, här är det inga problem. Jag kan stå och gå i stund utan några större bekymmer. Så. Stå och mala där. Ska vi gå bort till 865 och rampspridaren. Och ska vi ta ut den och ska vi tvätta ur den. För att det är ju som de flesta vet så är konstgörsel väldigt aggressivt. Jag vill gärna rosta sönder. Så att. Och jag var ju klar med det i lördags. Och sen har det inte blivit någonting först nu. Tyst eftermiddag. Men. Ja. Det är ju så. Jag kan inte vara på alla ställen samtidigt. Och se glad ut. Jag kan försöka i alla fall. Men. Det är inte alltid så lätt. Det får vi se om den startar det här.
Den har varit lite tjurig. Men det funkar. Ska vi lägga ur spridningen också? Så. Eller spridningen. Spridningen på görselspridan. Och det jag ser här. Jag är inte helt. Vi får se om vi kör med den här och kör görningen och sen trummaskin. Eller om jag går ut med stegsättaren och 3 meters kombin istället. Jag vet inte, jag har inte bestämt än. Men hur som haver så måste vi följa ur görselspridan i alla fall, för annars blir det inget bra. Och sen kommer vi här. Kommer vi framöver här ska vi göra en stor service på den här traktorn. För det är ingen som vet när jag har bytt filter och grejer på, utan ingen aning. Vi börjar med en del filter då och sen motoroljan på den. Transmission, hydrauliken vet jag, det är inga problem, för det har vi haft så pass mycket läckage på, så det är inga bekymmer, det är bara filterna som byter där. Och nu hör ni kvarnan går där borta. Det som ni vill ha bort, det är det här gödningen som ligger här. Och innanför de här backarna med då, vill ni ha bort. Så då får ni göra som så att då tar en ur sprintra som sitter här. Fäller ut i. Och då sätter du såna här på varje sida. Så tar man bort dem. Och likadant på andra sidan. Så man kan spola ur. Och egentligen var det väldigt onödigt att jag fällde ner dem här nu. Det kanske inte var helt nödvändigt, men jag gör det bara för att det ska bli lite mer arbete och mer film för er. Så. Och sen ska man släppa på den här spärren här. Och det är bottenklaffen. Och då kan man göra så. Och då rasar skiten ner mellan här förhoppningsvis. Problemet är att den här är lite stiffer. Den här. Så. Sen ska vi gå upp och titta i hur det ser ut här. Men det är inte så mycket kvar här. Det har smält lite grann, men det är såna här rester man inte vill ha kvar. För det här är någonting som är vedervärdigt röstbefängt. Men nu tar jag och drar fram. Då tvättar jag det värsta göret in. Och här är det urtvättat. Alltid blir ju alltid lite skit kvar så där. Jag vet inte hur noga man tvättar den här så. Det blir lite skit kvar. Lite damm på lampen. Ja, det är inte hela världen. Det dröjer väl inte så länge så ska vi väl kanske gå och springa en andra giva. På lite. Ja,
på höstgeten. Beror lite på vad han tar sig. Men det är väl något som ska göras framöver. Så att jag är inte helt oroad. Det jag ska göra innan jag ställer ner den här nu för det här, det är att jag ska smörja så på den här gummifläppen här, så kan man dra på lite så här multispray VD40 eller någonting. Och så ska jag smörja de här plastlagren här. Den sitter där, sitter lika på den andra sidan. Och sen ska jag smörja lite kraftöverföringsaxel. Sen sitter någon nippel här och någon nippel där. Och sen ska vi dra lite på kedjorna. Men det är ju så här, det är lite service. Ja. Jag återkommer väl med mer intressanta, roliga filmer framöver. Puss och kram på er. Tja!